afton på er. Och för er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike och alla er andra som har varit här tidigare, vet ni vad det är dags för. Välkommen fram till Skogen Öl. Och vad passar då bättre än Norrland? Det kan knappt bli bättre, va? Så skål och välkomna, hörni. Och jag vill återigen utbringa ett litet utbringa. Jag vill återigen... Hurra! Ja, Eva, hurra. Ja. Jag vill tacka så hemskt mycket alla trevliga människor som vi träffade förra helgen. Och återigen ett stort tack till Husbys Annika som arrangerade den här träffen. Svajn är trevligt på riktigt, var det faktiskt. Eller faktiskt, det var det. Mycket trevligt. Och kul att se lite nya face och lite gamla face. Och, ja. Lite face helt enkelt. Tummen upp på den, hörni. Lite rosslig i halsen idag, känner jag. Men kom och spana in det här placet, hörni. Där vi står. Vi är ute och frikampar lite där. För er som funderar på vart vi är någonstans på den här härliga frikampningsplatsen, så kan ni fortsätta undra. För jag kommer inte berätta vart vi är, bortsett från i skogen. Och det är ett trevligt litet spot där faktiskt, som vi återkommer till lite regelbundet, gör vi. Usch! Håller på att spela ut. Där kommer framölen. Det hade varit en katastrof. Men det här är gött, är det. Och vi kommer sitta här och grilla lite och elda lite ikväll, misstänker jag. För det här har vi längtat efter faktiskt. Och tyvärr så blir det en snabb visit i skogen bara med lite eldning den här helgen. För imorgon så ska vi åka någon helt annanstans, ska vi. Och det blir väldigt långt ifrån frikamping. Och jag gör väl en liten heads up redan nu faktiskt. Oh, jäklar vad det vakade. Kokodrillo på riktigt, tror jag. Jag tror banne med det. Ja. Oh. Det finns kokodrillos här i Sörmland, jag lovar. Kanske ljuger lite också i och för sig, men skitsamma. Ja, vi får se hur mycket filmande det blir. För att vi har lite andra saker som... vi får se helt enkelt. Men vi är inte klara idag, är vi inte, för det är ett par timmar kvar här faktiskt av lite solljus. Så att vi ser fram emot det och kommer njuta lite av det. Men nu är det dags att plocka fram grillen. Och i vanlig traditionell anda så är det Pipmaja som tycker synd om sig själv. Men så är det. Det är synd om henne. Hon får ut i skogen. Vi hörs. Håll i er. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go. Don't make me wait. Let's find something new. Ah,
gosig hamburgare, va? Den där var inte dumma. Sätter en stor hus. Du vill inte jag med. Är det resten av Vespan? Nej. Det går så bra. Det är det. Oj. Går för att lyfta försiktigt. Det blir italiensk. Det blir en flaggstång också. Oj, oj, oj. Ja, men herregud vad grejer. Var ska man börja? Ja, jag menar liksom, hallå, vad ska vi göra? Kom och känna någon. Oj. Det där var Moscato di Asti. Det är Moscati. Det är recept. Det står lite om grejerna liksom. En del är recept. Jag borde leva ut i 100 år. Ja, vi ska de leva. Ja, vi ska de leva. Ja, vi ska de leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt brev för Micke och Patrik när de lever. Hipp hipp! Hurra! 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 Skål! Skål på er! Nu snackar vi, va? Det är en fin jävla.